Hej och välkomna till vår världspremiär, vårt första IT-pedagogiska café här på Media. Idag, vår första gästföreläsare är Bertram Stenlund. Och lite kort kring hur jag hittade honom. Jag gjorde så här för drygt ett halvår sedan. Så hade jag en liten jakt efter pedagoger som var goda exempel. Skickade ut ett jätteomfattande mejl åt alla håll och kanter och fick fram en lista på en 35-40 namn på lärare som tyckte att de hade någonting att berätta och som var igång, som inte var för blyga för att säga vad de gjorde och som hade någonting att visa. Och sen så hade jag suttit och kollat den där listan och funderat på vilka saker som är de intressantaste, så tar vi dem lite tur och ordning. Bertram är först ut här, eller nummer två ut från den här listan förresten, för vi har haft en som heter Sabi tidigare som har suttit för. Har ni goda exempel sen på pedagogiskt, får ni gärna komma, kanske är ni själva som har någonting som ni skulle kunna tänka att berätta om så småningom i något sammanhang, så får ni gärna säga till mig så skriver jag upp er på den här listan så den lever vidare, så att den möjligheten finns. Men nu tror jag inte, och den här undersökningen jag gjorde, vilket jag säger, det gjordes i samarbete med Linnéuniversitetet och kommunikationen. Men nu passar vi på av Media att dra nytta av era tjänster. Så Berta, ordet och bild och allt är ditt. Du är i rummet nu. Ja, tackar. Varsågod. Ja. Jag säger också välkomna då. Jag kommer berätta lite om några försök jag har gjort med att låta eleverna publicera sina arbeten på nätet. Och jag kommer berätta lite om olika verktyg som jag har använt, både för min del och för elevernas del. Och om hur det har gått och vad man kanske ska tänka på och sådär. Lite bakgrund. Jag heter Bertram Stenlund Fridell till och med. Kommer från början från Tranås. Utbildade mig till matte 1 och 4 till 9 lärare i Linköping. Har varit lärare sedan 2000. Har alltid varit intresserad av IT, datorer och sådär. Men jag har framförallt använt det för min egna del. Inte så mycket för så att eleverna fått använda det. Sen 2003 så jobbar jag på Vimarskolan i Vimmerby. Och jag jobbar på 7-9 delen där. Undervisar då i matte och NO-ämnen. På Vimarskolan så är det ungefär, det är 12 klasser nu. 4 i varje årskurs. 7, 8, 9. Och vi har en datasal med runt 20 datorer. Till det så har vi projektorer i varje klassrum och alla lärare har varsin bärbar dator. Lite så som utrustningen ser ut. Hösten 2009 så jobbade vi ganska mycket i ämnena med att se över vad vi hade med i vår undervisning och hur vi undervisade och sådär. Dels på grund av nationella proven i NO. Så kom och vi märkte att det fattades vissa delar och sådär. Men även lite fortbildningar vi hade haft och sådär. Och då gjorde vi om undervisningen rätt mycket. I samband med det så började jag också fundera lite på hur kan jag få in det här med IT lite mer. Göra det lite mer intressant. Och sen på våren, januari för ett år sedan, så var jag på mattebiennalen. Och där var jag på några intressanta föreläsningar som handlade då teknikanvändning i undervisningen. Och när jag kom hem sen så började jag titta på några av de här föreläsarnas bloggar. Jag började läsa. Få en massa goda tips och idéer. Flera av de här var också aktiva på Twitter. Jag vet inte om ni känner till Twitter. Många använder Twitter. Ingen. Det är ju en mikrobloggtjänst. Man skriver korta meddelanden. Man har 140 tecken på sig. Jag var lite skeptisk till Twitter tidigare. Jag tänkte att jag är inte intresserad av att folk är ute och går med hunden och så vidare. Men det beror helt på vilka personer man följer. Det ser ut så här, alltså man kan följa personer. Jag ser vad de skriver
får upp det i mitt flöde här. Och det som var intressant här, det var att de personer jag följde, de skrev inte så mycket om vad de gjorde och vad de pysslade med i vardagen, utan det var mycket sådana här, de har gjort ett blogginlägg, de skriver om intressanta verktyg, de skriver om tidningsartiklar, tankar och idéer. Och det som hände då när jag började följa några personer, det var att det fullständigt välde över en massa idéer på verktyg och hur man kunde använda och sådär. Jag blev superinspirerad av det här då. Kanske lite för inspirerad i efterhand kan man säga så här. För att jag utifrån det här så kände jag att jag ville göra ett test helt enkelt. Jag ville försöka att plocka in så mycket IT-användning som möjligt. Och då tog jag en grupp i nian, vi skulle jobba med evolutionen. Och jag försökte helt enkelt få in så mycket verktyg som möjligt, använda så mycket online-verktyg framför allt. Tanken var att allting skulle ske online, vi skulle inte ha anteckningsböcker, vi skulle inte ha vanliga böcker att läsa, utan vi skulle bara använda oss av internet och de verktyg som finns där. Och jag fixade fram så att vi kunde vara i datasalen i de flesta lektionerna. Jag hade också just då en liten vagn med 8 bärbara datorer vi kunde använda oss av. Jag byggde upp en wiki. Och en wiki, det är ju en plattform där flera personer kan vara inne och redigera sidor, lägga till sidor. Det är väldigt lätt att infoga bilder och media och sådär. Wikipedia känner de flesta till. Och det här är verktyget Wiki, funkar på samma sätt. Jag skaffade konto på wikispaces.com. Och byggde upp en sida som inte riktigt ser ut. Det var en dålig bild här tyvärr. Men man kan säga så här, jag presenterade och la ut filmer som vi tittade på och exempel på filmer som man kunde använda. Jag la upp uppgifter till eleverna som de skulle jobba med. Jag la ut dokument som vi använde och lektionsanteckningar. Jag använde en online whiteboard. Jag använde en skrivplatta och sen så ett online-verktyg där jag skrev på skrivplattan, det kom upp där och jag kunde spara det här som bilder sen och lägga ut så de kunde komma åt alla lektionsanteckningar. Eleverna fick varsin sida som jag byggde upp till dem. Jag gjorde konton till eleverna väldigt snabbt och smidigt här. De fick varsin sida som de kunde då samla informationen på. Och det finns också då till varje sida ett diskussionsforum. Jag lät eleverna utvärdera lektionerna där. Jag skrev en fråga. Alla eleverna kunde direkt gå in och svara på det. Man kan också se historiken då, så jag kunde se vad eleverna hade gjort och när. Det var ganska användbart. Vi använde mobiltelefoner lite grann. Tanken var att de skulle fota, de skulle illustrera sina texter med hjälp av bilder som de hade fotat själva. Vi använde mobilen vid diskussioner. De fick några punkter kring biologisk mångfald att diskutera i grupper. Och fick de spela in den här diskussionen. Och sen kunde de då föra över ljudfilen till min dator via Bluetooth. Och så kunde jag sen lyssna på diskussionen i lugn och ro sen. Så missade jag ingenting. Jag gjorde också en variant på det där med diskussioner och argument. Jag tänkte använda ett verktyg som heter Wooki. Och det ser ut ungefär så här. Man bygger upp en avatar, en figur. Som då ska föreställa en själv. Kanske lite önsketänkande i det här fallet. Men ungefär, det var så här det blev. Och sen kan man då skriva. Man kan ställa in bakgrund och så kan man skriva vad den här ska säga. Alla elever är ju inte så pratglada. Och då tänkte jag att det här var ett alternativ. Jag skulle få bygga en sån här och sen så lägga in den på sin sida. Där den då
framför några argument kring biologisk mångfald. Vi använde oss också lite grann av Google Docs, Google Dokument. Jag såg en guide till hur man gör formulär och testade det, så att i slutändan så la jag helt enkelt provet som fyllde i helt enkelt formulär på en webbsida, och deras svar sparades sen då i ett kalkylblad så jag kunde se alla elevernas svar. Det var ganska lätt att sitta då med ett dokument och rätta det. Och sen var det lite andra småverktyg och sådär som vi också använde. Resultatet på det här då. Jag gjorde en liten undersökning innan det här, hur eleverna såg på det här med att använda datorn som arbetsverktyg och sånt där. Och de var väldigt positiva till det, för det visste som flesta använder ju framförallt till Facebook och spel och sånt där. Men det gick ganska dåligt skulle jag vilja påstå det här. Det blev väldigt mycket tid på lek. De kunde lägga hela lektioner på att bara ställa in hur den här avataren skulle se ut. Eftersom de alla hade tillgång till alla sidorna på den här wiki-sidan så gick de in och raderade varandra och skrev skräpgrejer på. Vissa hade lagt hela lektionen på det också då, att bara gå in på andra så sabbar helt enkelt. De upplevde att det var väldigt svårt. Och både att förstå de här verktygen och uppgifterna och hela alltihopa. Och så här i efterhand så inser jag att det var ju för att jag välde på med massa nya olika verktyg som de inte hade träffat på. Så där, den att sätta sig in i det tog över just den här själva evolutionsbiten då. De själva upplevde att de lärde sig mindre. Skrev de utvärderingar. Och jag såg tydligt att de inte var vana vid att använda datorn som arbetsverktyg. Min tanke var ju att det här med datorer kan ju eleverna. Jag kan ju det, så därför borde ju eleverna kunna. De är ju uppvuxna med det här klassiska misstaget faktiskt. För de använder det, de kan använda det till att prata med kompisar, spela spel och sånt där. Men just att använda det som ett arbetsverktyg, det var de väldigt, väldigt ovana vid. Och det gjorde just då att när de fick en dator i sin hand så började de helt enkelt leka med den, för det är de vana vid. Och så finns det elever som inte riktigt är så förtjusta i det här med att använda IT överhuvudtaget. De tyckte det var svårt att lära sig de här, det blev liksom för mycket nytt och sånt där. Så att, en elev skrev i sin utvärdering, inga mer datorer lär ut genom böcker. Jag tycker det är väldigt härligt citat. Det är en elev i nian alltså, som killar i nian. Och det var också tydligt, för vi höll på lite med upphovsrätt och källkritik och sådana saker då. I samband med det här. Det ledde till att eleverna plötsligt, några litade inte på någonting. De ville ha den här boken, de ville ha läroboken. Det var det enda liksom sanna. Men jag försökte mena det att den här boken som vi har just nu, den här är 10 år gammal. Det har hänt massor inom biologin de senaste 10 åren och så. Men det var väldigt jobbigt upplevde de i alla fall. Och även när jag diskuterat med elever så jag tyckte jag som sagt att de såg det som en leksak framförallt, och att jag och skolan då kom in och förstörde deras leksak genom att försöka använda det till något vettigt. Och det var flera elever som bekräftade det, men så känns det ju liksom. Så. Men som sagt, i samband med det här då så kom vi ju in på det här bland annat med upphovsrätt. Lite vad får man och vad får man inte göra. Och förra våren så körde vi också igång med PIM. Känner ni kanske till? Några nickar i alla fall i kommun. Skolverkets utbildningssatsning där på praktisk IT och mediekompetens. Och där blir ju det här med upphovsrätt också väldigt aktuellt. Jag utbildade mig till examinator där och gick alla 5 stegen.
fick ju träffa på lite nya verktyg igen då. Ytterligare verktyg som jag kände att jag kunde använda mig av. Bland annat det här Photostory blev jag väldigt förtjust i. Har ni inte provat det så rekommenderar jag det, för det är väldigt användbart. Väldigt enkelt, man gör alltså bildberättelser. Man slänger in ett antal bilder, läser in lite text och slänger på en musikslinga och sen så är det färdigt och blir, ser väldigt proffsigt och bra ut. Det jag träffade på då var ju också det här med Creative Commons. Om ni inte känner till det så är ju det en upphovsrättslicens som är anpassad för internet. Vanliga upphovsrätten är ju sån att allt jag gör och lägger ut på internet, det har jag upphovsrätt till. Ingen får använda det utan att fråga mig, och gör de det ändå så får jag skicka en räkning till dem. Jag har rätt att få betalt för det. Men det här att man ska behöva fråga folk hela tiden är ju ganska krångligt och kan ta tid. Så därför så finns det en licens som heter Creative Commons. Och det innebär egentligen kortfattat att lägger jag ut en bild under Creative Commons så behåller jag upphovsrätten. Det är fortfarande min bild, jag får göra vad jag vill med den. Men jag anger i samband med att jag lägger ut bilden hur andra personer får använda den här. Jag kan alltså säga om folk får tjäna pengar på min bild, om de får göra om den. Kopplat till det här är det då att de måste alltid ange att det är jag som är upphovsman. Sen kan jag ställa in att de får göra precis vad de vill och tjäna pengar så länge de skriver att det är jag som har tagit bilden. I samband med ett PIM-seminarium här så skulle vi prata om upphovsrätt och Creative Commons. Då kunde inte jag vara med. Så då kombinerade jag allt det här och gjorde en film i Photostory om Creative Commons. Med då Creative Commons licensierat material. Och det är också en av dem som jag följer på Twitter som har lärt mig väldigt mycket om det här. Hon heter Kristina Alexandersson. Hon skriver väldigt mycket om det här i sin blogg. Hon är också skolombudsman för Creative Commons Sverige. Hon pratar både om det här och källkritik och sånt där. Och hon fotar, så jag använde hennes bilder i min film. Jag tänkte jag skulle ta och visa den för er. Allt man skapar har man automatiskt upphovsrätt till enligt lag. Man kan då bestämma hur man vill att andra ska kunna använda det man skapat, och man har även rätt att få betalt för det. Inom den egna undervisningen har lärare och elever rätt att kopiera upphovsrättsskyddat material enligt kopieringsavtalet från 2010. Men man är skyldig att ange källan samt upphovsmannens eller fotografens namn. Dessutom är det så att det upphovsrättsskyddade materialet endast får göras åtkomligt för läraren och lärarens elever i en speciell grupp under det aktuella läsåret. Man får alltså inte dela med sig det på internet till exempel. I alla andra sammanhang betyder det att om du vill använda text, bilder eller liknande i ett eget arbete så måste du fråga upphovsmannen om lov. Detta kan kännas väldigt krångligt och ta väldigt mycket tid. Speciellt då med internets möjligheter att hitta och dela material. Men det finns ett licenssystem som förenklar detta. Creative Commons är en upphovsrättslicens som är anpassad för internet. Skaparen har upphovsrätten kvar, men man behöver inte be om lov för att använda verket. Den som skapat ett verk kan med hjälp av 4 olika villkor ange hur verket får användas. Erkännande, som förkortas BY, innebär att man måste ange upphovsmannen. Dela lika, förkortat SA,
innebär att om man ändrat något i verket så måste det delas med samma licens. Icke-kommersiell, förkortat NC, betyder att verket inte får användas för att tjäna pengar. Inga bearbetningar, förkortat ND, innebär att man inte får ändra det här verket på något sätt. De här fyra villkoren kombineras sedan till sex olika licenser som sedan anges i anslutning till verket. Om jag till exempel har hittat en snygg bild licensierad under Creative Commons som jag vill använda, så är det tre saker som jag måste ange. Jag måste ange verkets namn om det finns något sådant. Jag måste ange upphovsmannens eller fotografens namn eller alias. Och jag måste ange den licens som upphovsmannen har valt för verket. Om det är möjligt så bör jag även länka både till originalverket och till licenstexten. Du kan ju även licensiera ditt egna material under Creative Commons, till exempel dina texter eller egentagna bilder. Men frågan är, varför skulle du vilja det? Genom att dela med dig visar du upp dig och vad du, och det blir lättare att samarbeta med andra. Du kan få feedback på det du har gjort och genom det få nya idéer och utvecklas. Genom att du delar med dig så kommer du också att få tillbaka. Anledningen till att jag nämner Creative Commons, det är ju att det ger stora möjligheter för arbetet i skolan. Både för att kunna hitta material som jag kan använda. Va? Det finns ju mängder med bilder. De här bilderna i filmen är hämtade från Flickr, flickr.com. Där kan man alltså kan ju säga att man ska söka efter Creative Commons licensierade bilder. Det finns mängder med väldigt bra foton att använda i olika former av arbeten och filmer och sådär. Musiken här var hämtad från en sajt som heter jamendo.com. Alla de här länkarna kommer ni få tillgång till sen. Jamendo.com, där kan man också söka Creative Commons licensierad musik. Där alltså vanliga band inom olika genrer har valt att lägga ut musiken på det sättet så att man får använda det om man anger var musiken kommer ifrån. Ja, ni kommer få en länk där ni kan hitta allting samlat sen efterhand, även den här presentationen och sådär. Ska vi hoppa över den då. Den här filmen, som sagt, vill jag återkomma till det här med Twitter igen. Tack vare Twitter och de personer jag följer där, så har jag alltså fått reda på mer om Creative Commons. Jag har fått få reda på var kan jag hitta bra bilder, var kan jag hitta bra musik. Jag har fått ta del av Kristina Alexanderssons olika bilder. Hon fotar väldigt mycket kloner just nu. Har hon projekt där hon lägger ut en sån här bild varje dag i ett helt år. En ny bild med något tema, lite berättande sådär. Jag skickade ett meddelande till henne om att jag hade använt hennes bilder i en film då. Och hon blev överförtjust och skrev ett blogginlägg om det. Och la ut det på Twitter, och då var det 1000 personer som kunde se det här då.
Bland annat var det något som heter Skolväskan i Ystad. Hamnade på, det finns på Facebook bland annat. Den här filmen också spreds. Den dök upp på bloggar. Ystad, Haparanda, Göteborg, Gotland. Och just, den nämndes på någon föreläsning också i Stockholm liksom inom en vecka, allt det här. Och just det här att få möjlighet att hitta material men även då sprida materialet vidare. Där ser jag att internets möjlighet att Twitter, Creative Commons, är så kraftfullt. Va? Och just att få feedback på det här också. Fick en kommentar om att första versionen jag gjorde den här, då var bakgrundsmusiken alldeles för hög. Gjorde jag en ny version. Lägre då. Men just det här, man kan bolla lite och just se spridningen. Det är ju, tänk om man gör det här med elever och de kan se att andra använder deras material och skriver om det och sånt där. Det är ju liksom, det är mycket roligare då att hålla på med sådana här typer av uppgifter och så. Jag gjorde ett nytt försök. Jag gjorde ett projekt, ett mindre projekt i en sjua. Det förra var ju en nia, det här är en sjua. Och det handlade om försurning. Jag tog hjälp av skolbibliotekarien som kom in. Och tillsammans med mig så pratade vi lite infosök. Jag backade lite så att vi körde inte allting bara online utan vi körde en blandning. Vi tog de bästa delarna av båda världar. Så vi använde oss mycket av biblioteket där vi kunde gå in och söka information. De fick reda på hur de skulle gå tillväga, vad börjar man med. Man kastar sig inte direkt på Google och bara försöker hitta något utan man tar reda på lite mer steg för steg framåt. Vi pratade lite om källkritik, vad ska man tänka på, närifrån är den här boken, vem har skrivit den här texten och så vidare. Och upphovsrätt, det var lite svårt tyckte de att förstå det att om jag hittar en bild genom Google, varför får jag inte använda den? Man får ju skylla sig själv om man lagt ut den, liksom, tyckte de. Men det där de kopplade till slut. Och jag använde mig av Wiki-verktyget. Det tycker jag är väldigt, väldigt enkelt verktyg. Återigen. Och byggde upp en Wiki kring försurning. Där varje grupp, då, de jobbade i grupp den här gången, hade varsin sida. Och de fick använda vilka verktyg de ville för att presentera. De skulle beskriva lite kring försurning och vad det är och hur det påverkar oss. Och några valde att göra en PowerPoint-presentation. Några valde att bara skriva text och lägga in en bild. Några valde att göra en film. En grupp som gick iväg och intervjuade någon miljöexpert på kommunen och sådär. Och det här byggde de upp här och det här funkade mycket, mycket bättre än det i nian. Och jag tror det kan kanske vara kopplat till att det var mer begränsat. Det var inte allt på en gång. Vi tog det lite långsammare och vi tog både man säger, klassiska verktyg med böcker och så och lite nytt. Va? Det var inte så stort och det var en uppgift egentligen. Fick en grupp här att även göra en film. Vi ska se om filmerna funkar här. Återigen fotostory. Försurning är ett allvarligt miljöproblem. Försurning är när pH-värdet är lägre än vanligt. Vanligtvis är pH-värdet 5,5 till 6,0. På 1980-talet när det var som surast låg pH-värdet på 4,3. Det sänkta värdet kan bero på kväveoxider. Kväveoxiderna kommer från när man bränner stenkol, brunkol, olja och bensin med mera. Man upptäckte detta på 1960-talet. Försurning sköljer enkelt bort näringen i marken. Den dödar fisk och det kan leda till vittring av olika trämaterial. Idag är det cirka 17 000 svenska sjöar som är försurade. 1976 infördes kalkning som ett sätt att ta bort problemet.
är cirka 5000 sjöar i Sverige kalkade. Surt regn kan vittra sönder kalksten och marmor. Ett enkelt sätt att presentera liksom, korta fakta. Va? De ville även ha med en bild på sig själva i slutet här som var tvungen att arrangera. Och just det att de letat bilder på flickor då, som de har sparat och sen så valt. Där ville de ha med då. Såklart. Men just det här att använda det här med film och återigen Creative Commons material för att presentera det man gör. Va? För det här sprang du när filmen var utlagd på YouTube, sprang genast iväg för att visa den för flera stycken. Va? Vet inte, ska vi ta, vad är klockan? Hur ligger vi till? Klockan är 24, va? 24, jag pratar för fort. Är det några frågor så långt? Om det är så, vi kan ta i slutet sen om det är något ni vill att jag ska visa lite mera ingående. Barnen och ungdomarna, fick de reaktioner när de lade ut? Det som var lite, jag gjorde så här att eleverna fick i uppgift att gå in på varandras sidor sen i grupperna och sen skriva lite kommentarer. Skriva två bra saker och sen så någonting som man kan förbättra då. Och just det att då fick de också lite feedback och lite feed forward om man säger så. På vad de kunde tänka på framöver. Jag tyckte det här var ett fantastiskt bra klipp de har gjort det här. Mm. Och det är just jättebra. Jag hoppas då att de får feedback också lite på YouTube eller av kompisar och annat. Det kan bli en liten snackis där. Ja, precis. Nej, men det skolan behöver lite att kunna bli en snackis på fritiden eller sådär. Nej, för att jag tror just oftast är det ju så att eleverna gör arbeten, lämnar in det. Det är läraren som läser det och sen så när läraren bedömer det och sen så slängs det i en papperskorg. Och då har man lagt ner en massa arbete på det. Det är rätt synd att det bara försvinner. Just det, YouTube är bra på det. Att där kan man ju ge kommentarer. Man kan ha kommunikation på olika sätt. Om man inte har tänkt på det så finns det där. Precis. Förra terminen nu så var jag föräldraledig och då hade jag tid att fundera, lära mig mer, hitta en massa spännande länkar från via Twitter. Det där, jag kände som sagt, det är som att man står där och blir nästan duschad av idéer och tankar hela dagarna. Va? Och det ledde fram till att jag den här terminen har kört igång ett miljöprojekt i 3 stycken åttor. Den här terminen så har jag alla NO-ämnen i 3 stycken klasser. Och jag kör det här miljöprojektet i alla 3 klasserna. Och det är egentligen så att vi har temat miljö hela terminen, plockar in bitar från kemi, fysik och biologi i det här då. För att väva ihop det till en röd tråd. Och nu använder jag återigen en massa olika online-verktyg. Och jag har mer funderat på varför ska jag göra det. Från början var det ju bara för att försöka göra det här lite mer intressant och för att testa en massa verktyg och så. Men jag har insett att det finns lite djupare syfte med det hela. Dels är det här med digital delaktighet en av EU:s nyckelkompetenser. Alltså att man ska vara digitalt delaktig för att kunna ta del av det som krävs i olika samhället då inom EU och så. Så det här är en viktig kunskap att kunna hantera olika verktyg och så. Vi pratar sen om något som kallas för Matteus-effekten. Och det har fått sitt namn från Matteus evangeliet faktiskt. Där det står, var och en som har han ska få och det är överflöd. Men den som inte har från honom ska tas också det han har. Och det här kan man applicera på många områden, men just inom det här med IT och så har man sett att de ungdomar som
bara använder datorn till spel och Facebook och sånt där. De lär sig inget nytt. De ligger kvar på den nivån och ligger kvar helt enkelt. De utvecklas inte, testar inte en massa nya saker. Medan de som får lära sig att använda det här som ett arbetsverktyg, de kommer ha lättare för att lära sig fler verktyg och så. Och komma, det blir liksom ett gap där va. Och eftersom eleverna då inte spontant börjar använda datorn som ett arbetsverktyg, de flesta elever gör inte det i sitt hem va, så måste de ju få möjlighet att lära sig det här i skolan. Så ser jag det. Det kommer kräva, sa de, att de inte bara är passiva konsumenter, utan att de kan vara aktiva producenter. Använda kreativitet för att lösa problem, komma med nya idéer och så. Och de här verktygen ser jag över dem i det här. De får producera, de kommer få feedback på det de gör. Och framförallt det här med samarbete. Det blir mer och mer att man behöver samarbeta med andra, lösa problem tillsammans. Ha verktyg där man kan samarbeta. Det är sånt som krävs i samhället nu och framöver. Jag gjorde så här för att underlätta för eleverna att kunna använda nya verktyg här, så byggde jag upp en liten sajt, eller har börjat bygga på en sajt som heter kunskapande.se. Och den är egentligen en kurs. Just nu en byggarbetsplats skulle man kunna säga. Jag är inte färdig med det här. Men jag har samlat ihop det som jag tycker är sånt som man användbara verktyg helt enkelt. Det handlar om infosök, upphovsrätt, källkritik, hur man skriver texter för webben, hur man skaffar sig ett e-postkonto, wiki, hur man använder det, Google Docs, lite kring olika verktyg med bild och musik, video. Sen kommer jag bygga på vidare framöver med olika verktyg för att planera sin tid och så vidare. Det här med tankekartor och liknande. Reflektionsverktyg, hur man kan använda blogg för att reflektera och så. Det som kallas personlig lärmiljö. Man skapar det som en egen plattform där det jag är intresserad av samlas. Och lite kring studieteknik. Just nu så är den sista biten inte färdig alls. Men här har jag försökt samla ihop så att fram hit i alla fall så kan man, finns det både text, bilder och videofilmer. Lite inspirerade av PIM, kan jag säga. Där man alltså, jag visar hur man gör de här, hur man använder, hur skapar man konto, hur redigerar man, hur lägger man in. Jag hoppas det. Och tanken är att allt som finns där är Creative Commons-licensierat också. Så man får använda, man får kopiera fritt och man får använda det hur man vill. Liksom genom att, om man säger var det kommer ifrån och så. Så jag hoppas, men som sagt, allt är inte färdigt och jag snickrar på det. Sådär, så layoutmässigt är det inte heller någon sensation. Sådär. Använd det gärna, titta lite och se om det är något man kan. Där är jag. Jag har jobbat mycket med film nu, både för alltså när olika små moment som ska introduceras och så här, så gör jag en kort enkel film som jag har, verktygen är så enkla, jag vet var jag ska hitta bilder och så. Så nu gjorde jag, nu, som introduktion till det här miljöprojektet, så gjorde jag helt enkelt en film med, återigen, Creative Commons-material. Som eleverna fick se då. Ja, YouTube, ja. Den här får man ju lite ångest av. Ja. Ja. Väcka dem lite. Fundera på om jag ska ta och göra så här istället, att ni
personligen tröttnar jag på sånt där buffrande och sånt där. Och så här istället. Du kan ju stoppa in sladden och så nästan. Ja. Nej. Så du hade inte ångest nu? Eller? Nej. Det var skönt. Tanken med det här är ju alltså då, istället för att jag bara går och säger nu ska vi jobba med miljö, så visar jag det här istället. Va? Och återigen, alla de här bilderna, all den här musiken har jag alltså tillgång till och får använda på det här sättet. Och då blir det så lätt att göra det här. Nu har jag använt Movie Maker för att göra den här och en del, det finns ju en del som inte är Creative Commons-material, det är den här utzoomningen från den är gjord i Google Earth. Och så har jag gjort sådär screencasting-program då, som har filmat skärmen kan man säga. Det är alltså från skolan och sen så ut i hela världen där. Men just det här att material som finns, lätt att använda, lätt att bygga ihop och göra någonting lite mer spännande. Och så slutpoängen här då, att du försöker göra det här, att det här är något som är på riktigt. Liksom, försöka göra den röda tråden här. Det är något som man har med alla oss att göra. Ett annat sätt, ska vi se om det funkar nu. Det är så här. Eleverna fick se, återigen. Nej, funkar det innan, men det är så det ska vara. Eleverna fick se. Ja, det är bra. Eleverna fick se filmen, första delen i filmen. Ja, planeten. Pausa sen. Fick se planeten. Det är ju en dokumentär om hur vår jord påverkas av olika faktorer just nu och vad som händer med den då. Och hur olika länder påverkas. De fick se första delen där och sen fick de under några minuter fritt illustrera utifrån sina anteckningar och så sina tankar kring det här då med planeten. Och det gjorde jag i tre klasser och fick alltså in en ganska stor bunt med olika typer av teckningar och skisser och sådär. Men istället för att då ingen annan än jag skulle se dem eller att jag skulle sätta upp dem på väggen om man skulle titta då, så la jag upp dem och sen fotade jag med mobilen varje sån där snabbt. Så. Slängde över allting i en mapp här på datorn. In i Photo Story.
på med en ljud, musikslinga. Och sen på en halvtimme från, det, från en hög med papper till en film där vi kan se de här olika teckningarna. Det tog en halvtimme att göra den här. Och så vidare. Men det här är ju alltså ett mycket mer intressant sätt att visa vad eleverna har gjort. Va? För nu får de se, alla tre klasserna får se vad de andra har också, vilka tankar de har haft. Och alla får se lite hur de andra klasserna har tänkt. Och de kan visa det här även för, det ligger på YouTube, så att de kan visa det för liksom andra kompisar och morföräldrar och allt möjligt. Och på 5 minuter liksom, man får en känsla av liksom film. Gemensamma kunskap är intressant. Mm. Men just det här, bygga ihop det. Man tror på det. Just nu så använder vi oss mycket av Google Docs. Google Dokument som det heter på svenska. Jag har, precis som jag visade tidigare, byggt upp en wiki-sida där allt finns samlat. Alltså alla filmer jag visar, både från YouTube, de jag gjort själv, strömmande från AV Media och så vidare. De finns där så eleverna kan komma åt och se det igen ifall de behöver, eller de har varit borta eller sjuka. Så. Alla dokument kring bedömning finns på den här wiki-sidan. Uppgifter som eleverna ska jobba med finns på den här wiki-sidan. Och även lektionsanteckningar finns där. Och jag gör så här att när jag har skrivit på vanliga whiteboarden så tar jag mobilen och bara tar ett kort snabbt. Och sen när jag kommer hem så kan jag snabbt slänga ut det här på Flickr och göra en tagg som heter till exempel 8A. Och sen har jag bäddat in en, kan visa det sen, bäddat in så de kan alltså sitta och bläddra mellan alla tavlanteckningarna. Så allt finns samlat där. Och eleverna får använda sig av Google Docs då för att skriva i. Och det är ju helt enkelt också en dålig bild tyvärr. Det funkar som ett vanligt ordbehandlingsprogram, men man gör det direkt i webbläsaren. Man skriver texten, redigerar den där. Man kan lägga in bilder och så vidare. Och den stora fördelen är ju då dels att allting samlas. Det sparas i molnet, det sparas här på Google, så att du behöver alltså inte sitta med en speciell dator eller så, utan du kan komma åt det hemma och fortsätta skriva i det. Du behöver inte slarva bort några papper. Och andra fördelen är att vi kan dela dokument med varandra. De uppgifter som eleverna gör i grupper, delar de dokumentet med varandra i gruppen och alla tre kan sitta och skriva samtidigt i dokumentet vid varsin dator. Och man ser vad de andra skriver helt enkelt. Och ännu större fördel för mig som lärare då, det är att de delar dokument med mig. Vilket betyder att jag, när helst jag har tid, så kan jag alltså gå in i deras dokument, se vad de har skrivit, skriva en liten kommentar vad de kan förbättra. Och sen nästa gång de öppnar dokument ser de det här och kan skriva. Och vi behöver inte hålla på och skicka filer via e-post och olika varianter på samma dokument, eller jag får ett papper och så ska jag skriva det här, kan du förbättra och fixa till det här. Ska jag lämna tillbaka det och komma ihåg vad jag skrev, och så ska vi skicka det här pappret fram och tillbaka och slabba bort det. Men allting finns här samlat. Men de väljer själva när de delar med sig. Ja. Kan inte gå in på varandra. Nej, utan... Nej, precis. Nej. Och det här, i det här fallet så skapar de ett konto på Google. Och sen så går de in i Google Dokument och skapar ett dokument helt enkelt. Så ställer de in då att dela med den här och den här e-postadressen då. Och likaså det här med Wikis då. Jag gjorde ett försök
efter det första då, när alla var inne och skrev varandras, så gjorde jag ett försök där de fick skapa ett eget konto och skapa en egen wiki där de byggde upp allt sitt egna material. Liksom. Ja. Och skrivit där någonstans hur de har organiserat just det här? Jag har... Innan man har tänkt igenom strukturen och att man organiserar den, Jag tror jag skriver... Det tar en tanke på energi innan man liksom har förstått hur man systematiserar det här. Jag tror att jag har gjort... Annars kan det vara något med ett framtida projekt. Ja, jag tror jag har skrivit lite om hur jag har tänkt och hur jag har tänkt och hur vi ska jobba och så vidare. Jag tror jag har skrivit lite om... Där har vi en liten bild på det. Sådär. Men om man tittar på omsidan på kunskapande.se så står det lite... Lite om det här. Jag tänkte på det här med Google Docs. Ja. Just hur... Men just hur man använder det och hur man delar dokument med varandra. Det finns ju en kurs då. Eller finns det ju en guide på kunskapande.se. Ja, under dokument. Och som sagt, jag kan... Nu står det uppgifter 8a där till exempel. Där jag kan då göra samlingar av... Så jag kan direkt gå in och se bara 8a's dokument och sådär, för det blir ju ganska många dokument på en gång. För en annan fördel är att när man sitter och jobbar i det här dokumentet så kan man få upp ett chattfönster med de som läser dokumentet och sitta och diskutera samtidigt då. Och vid två tillfällen hittills så är det elever som varit hemma och varit sjuka som varit inne i dokumentet och skrivit tillsammans med resten av gruppen. Så de har alltså varit delaktiga ändå. Jag har varit hemma med sjuka barn några gånger. Har då kunnat hemifrån gå in och se vad eleverna skriver. Ge tips i chatten där och kunna skriva kommentarer och sådär. Gjorde det senast igår faktiskt. Men... Ja, det är ju det. när jag jobbar jag, när jag jobbar inte. Liksom. Det är den här gränsen som är. Men just det här... En annan fördel är ju också att jag kan se vad de inte skriver. Så jag kan... skälla på när jag kommer tillbaka och se vilka som inte har varit inne överhuvudtaget i dokumenten. Men det är som sagt ett väldigt bra verktyg. Jag tycker det just den här fördelen med att allt finns samlat och man ser vad allting och man delar allting. Tanken i det här miljöprojektet sen och som sagt vi har, det sa jag nog inte, men vi har tillgång till datasalen en lektion i veckan ungefär. Så en tredjedel av tiden sitter vi i datasalen och jobbar med uppgifterna. Och sen så gör vi laborationer och har lite genomgångar och tittar på filmer och så vidare och de andra två. Då. Tanken är i slutet av terminen här att eleverna ska få göra någon form av kampanj inom de olika områden vi har jobbat med i det här miljöprojektet. Så kommer de alltså få göra en kampanj där de då ska försöka få folk att bete sig mer miljövänligt. Och där tänkte jag att den stora kreativitetsbiten ska få komma in, att de ska få göra det här på det sätt de själva väljer. Va? Om de vill göra en film eller om de vill göra, liksom, sätta upp lappar eller vad det nu kan vara. Och till det så ska vi då ha publicerat en del av deras arbeten då, på någon form av sida, om det blir en blogg eller vad det blir. Där alltså eleverna skriver om olika typer av kraftverk till exempel, så kan man hitta en kort faktatext om vindkraftverk som någon av eleverna har skrivit. Så det blir som en samlingssida av det, alltihopa det vi har lärt oss. Och alla kan se vad alla har jobbat med. Se om det är något jag glömt säga om det här. Det är alltså det jag håller på med just nu. Håller på med sedan terminens början. Jag tänkte så här nu att jag sammanfattar lite mina tankar då utifrån det jag har gjort. Och sen kör vi lite frågestund och ni får diskutera lite med varandra och mig här. Det är några frågor jag kan visa lite av de saker jag har jobbat med och så, helt enkelt. Det jag har lärt mig utifrån de här olika projekten, om man säger så, det är framförallt att man ska ta små steg. Det här att brassa på med allting från början med massa olika verktyg, det gick inte för att det blev för mycket för eleverna att försöka ta in och lära sig. Utan ta lite i taget, ta ett begränsat område.
låta det ta tid att lära sig. Både att lära sig själv, lära sig hantera det, lära sig hur man presenterar det här. För man måste också motivera varför använder vi just det här verktyget just nu. För att slänga man bara in någonting så, ja, varför? Samarbeta. Låt eleverna samarbeta med varandra. Samarbeta gärna med kollegor. Man kan lära varandra. Våga testa. Våga testa olika verktyg och framförallt våga misslyckas. Det är det som är lite det som är, gör att man kanske tvekar inför att använda nya verktyg och sånt där. För risken att misslyckas. Så det, jag känner att det var inte riktigt så lyckat som jag hade hoppats det första i alla fall. Men det är just genom att våga misslyckas så lär man sig nytt och då kan man gå vidare med det samma. Och även det här att man delar med sig sina erfarenheter. På olika sätt. Berätta för kollegor. Diskutera. Skriv på bloggar och Twitter och allt vad det kan vara. För då kan man lära sig av varandra helt enkelt. Dela med er av det ni har gjort, liksom det ni skapat. Har ni ett jättebra lektionsupplägg så är det synd om bara ni sitter och håller på det. Kan ni dela med er och andra kan använda och ge feedback. Ni kan tillsammans liksom komma framåt. Så är det väldigt värdefullt. Det är egentligen de punkter framförallt som vi sammanfattar här med. Och tackar för att ni har lyssnat under tiden här. Har man Twitter kan man följa mig på Magister B. Jag skriver inte så mycket klokt. Det är mera sådär som läser och lär mig. På den adressen stenlundfridell.se så kommer jag lägga en länk till. Dels finns den här idolbilden där också. Ifall ni vill ha den. De som jobbar här är ganska trötta på den bilden nu tror jag. Nej då. Alla kände igen mig när jag kom här. Där kommer jag lägga en länk till en sida där ni kommer kunna hitta både den här presentationen och alla de här olika verktygen. Jag pratat om länkar till sajter och sådär. Och på kunskapande.se så finns de här instruktionsfilmerna och sånt där. Och där vill jag också säga, är det så att ni känner att här har ni någonting ni kan tillföra. Här, jag har en bra text som handlar om just det här och det här. Så hör av er alltså, för det här är inte helt och hållet bara mitt projekt utan vill man vara med och hjälpa till att bygga upp det här så hör av er. För att tanken är att det här ska gå att använda för så många som möjligt.